Hej, jag heter Salma. Jag är 10 år och jag bor på Gotland. På fritiden gillar jag att rita och måla. Och idag ska jag prata med några forskare som jobbar med färg. Vet du var vi är någonstans? Nej. Det heter Riksantikvarieämbetet. Det här jättestora huset med massor med människor som jobbar här. Vet du vad man gör här då? Nej. Man jobbar med någonting som brukar kallas för kulturarv. Och kulturarv är ju ganska mycket som är för länge sedan. Men många här och många andra människor också tycker ju kanske att kulturarv kan vara någonting som också är mer modernt och i samtiden och som man kan titta på och kanske till och med ta på. En av de här moderna kulturarven kan ju vara graffiti. Men hur gammal är graffiti? När du säger hur gammal är graffiti så tror jag de flesta tänker på en viss typ av graffiti och inte att man har skrivit på Pompejis väggar till exempel eller på en husfasad i gamla Grekland, utan man tänker nog kanske på det som finns i våra moderna städer. Och den typen av graffiti, den är ifrån 60-talet, någonting sånt där. Så varken du eller jag var födda då när det började att finnas. Vem är det som gör graffiti? Det är, om man tänker på att graffiti är en typ av konst, så är det ganska ofta rätt så unga människor som börjar att göra graffiti. Men det finns många som har hållit på länge och som är äldre också, som är bra mycket äldre än vad jag är också. Man kan säga så här att graffiti det betyder att man ristar in eller att man skriver. Man pratar med varandra i graffiti. Man säger: jag finns, jag är den här personen, jag är minsann lika viktig som alla andra. Jag har rätt att finnas, jag är att räkna med, jag har en betydelse. Är du med? Och det säger man helst till de som också håller på med graffiti, så man pratar med varandra. Och de flesta är inte så där jätteintresserade som gör graffiti av att andra ser att man pratar med varandra inom graffiti-scenen eller graffiti-grupperna. Och därför så är det ganska ofta som det kan vara lite svårt att se vart graffiti finns. Det kan vara, du vet, i en tunnel eller under en bro eller i ett industriområde eller ner i hamnen bakom massa saker. Där får man vara lite i fred kanske. Varför finns inte graffiti på museer? Ja, tycker du att det borde finnas eller? Ja. Ja, jag håller med. Ja, alltså, det kommer nog göra det så småningom. Om man gör en tavla i en ateljé så kan man ju bära runt den och visa den var som helst. Den är lös liksom. Medan ett graffitiverk är ju oftast en del av en plats. Och det där har man haft lite svårt för på museerna. Men det kommer att lösa sig. Men om graffiti inte finns på museum, var finns det då? Ja, Salma, det är en bra fråga. Men om man tittar lite ute i världen så är det framförallt tre olika stilar i tre olika ganska så tydliga också geografiska områden eller platser, städer rättare sagt, där det finns graffiti. Och den ena stilen finns i New York och den andra stilen finns i Los Angeles och den tredje stilen finns i jättestora sydamerikanska städer, framförallt Sao Paulo och Rio de Janeiro. Och den stilen som finns i New York, den kommer ifrån slutet på 60-talet. Och börjar kanske egentligen i en annan stad som heter Philadelphia, som ligger ganska nära New York. Det är jättevarmt ett par somrar, man öppnar brandposter, unga ger sig ut på gatan för att det är för varmt inne i hemmen. Och så börjar man att sätta upp papperssjok i städerna där man får teckna och skriva och rita på. Och i Philadelphia så finns det en kille som sitter i ungdomsfängelse för han har gjort bus och dåliga saker. Och han saknar sin mormor framförallt och han saknar särskilt sin mormors majsbröd. Så när han kommer ut ur den här varma sommaren 1967 framförallt, som det är extra varmt, då börjar han att skriva cornbread, som betyder majsbröd på engelska, och sen så gör han en liten kungakrona. Och han blir, kan man säga, startskottet till när New York-scenen sen börjar att göra graffiti. Och graffiti i New York, den tidiga stilen, sent 60-tal, tidigt 70-tal, brukar kallas för wild style. Du vet, det ser ut som pilar, det kan vara ganska så svårt att läsa, mycket olika färger på varandra. Det är den ena stilen. Den andra har mer med Los Angeles att göra, som ligger i västra USA. Och i Los Angeles så är det gäng också som börjar att anpassa sig och använda graffiti-stilen för att prata med varandra så att polisen inte riktigt ska se vad de säger till varandra.
Och den tredje stilen, den finns i Sydamerika i de här stora städerna. Där så börjar man då att bygga stora motorvägar runt innerstadsområdena. Och när man gör motorvägarna så använder man mycket kära. Och kära tar helt enkelt ungdomar och börjar måla med. Och det man skriver med då är en stil som kommer ifrån eller är inspirerad av, trot eller ej, runstenar och runskriften. Som ju finns i Sverige och jag tror ganska så få Pichacau writers vet var det kommer ifrån. Men det kommer ifrån att sydamerikanska hårdrocksband använder sig själva av runskrift under den här tiden på 80-talet. Och det tycker de kidsen är fränt och häftigt. Och den stilen, den finns överallt i de här stora städerna. Jag har faktiskt med mig en stenbit här. Den kommer faktiskt ifrån, ser du den Salma? Kommer från en av de här lagliga väggarna som finns. Och den här lagliga väggen finns i Visby. Och den här biten av väggen har ramlat ner. Och sen så har jag tagit med mig den hit till Riksantikvarieämbetet för att jag tycker det skulle vara lite intressant. Jag ser att det är en massa färg här. Mm. Man ser att det är olika lager. Ja. Hur många lager kan det vara egentligen? Jag vet inte, kanske 10. Tror du 10? Då gissar jag på 12 då. Mm. Jag känner en superduktig forskare här på Riksantikvarieämbetet som heter Katrin. Som jag vet kan göra ett rejält ärligt försök att ta reda på hur många färglager det kan finnas. Ska vi höra om hon kan hjälpa oss med det? Ja. Ja. Nu gör vi det tycker jag. Ska vi gå in i laboratoriet då? Mm. Hej, jag heter Katrin och jag jobbar här på Kulturarvslabbet med att hjälpa forskare utröna mer om material som kulturarv består av. De föremål vi får in här kan variera väldigt mycket. Det kan vara allt som man kan hitta på museer, som tavlor, föremål, arkeologiska fynd, metaller, textilier. Ja, i stort sett alla sorters material. Och det vi gör då är att hjälpa de som tar hand om kulturarvet där ute med att undersöka och få veta lite mer om vad det består av och också kanske ta fram bra metoder för att ta hand om det i framtiden. Mycket av den utrustning, ja det mesta faktiskt här hos oss, är flyttbar. Och det innebär att vi även kan åka runt landet i hela Sverige och hjälpa till med sådana undersökningar. Och då har vi ju fått en sten här utav Mattias. Och han vill gärna veta hur många lager det var. Så om man tittar på den redan nu här så kan vi ju se att det är ett antal lager. Överst någonting med svart, gult och grönt. Och där har vi något blått och vitt och mörkbrunt. Men jag tror att vi behöver helt enkelt ta ett prov för att få med alla lager. Det är ganska tjockt här och där. Och då har vi lite små bitar som vi har fått loss ifrån den stora biten. Och det här provet tycker jag ser ganska bra ut. Det tror jag vi ska gjuta in. Men varför gör man så här? Ja, vi monterar provet så att det ska sitta stadigt så att vi kan slipa ytan. Det kallas att man gör ett tvärsnitt. Då kommer vi få en fin bild där vi kan se alla lager och göra bra analyser. Om man inte gör så här så är det lätt att man missar något och får dåliga bilder. Så nu är det bara sista steget kvar och det är att slipa. Ser du att det sticker ut lite? Allt det ska vi slipa ner så att det blir helt slätt. Men Katrin, har man använt färg på sten förr i tiden? Ja, det tror jag nog att man har gjort. Men jag tycker att vi går och frågar Per om det på Gotlands museum. Hej, hej Salma och Katrin och välkomna till Gotlands museum. Per Widerström heter jag och jag arbetar här som arkeolog. Och ett av mina uppdrag som arkeolog det är att arbeta med våra fantastiska bildstenar. Och när ni frågar om man målade på stenar förr i tiden så kan man verkligen säga att här har vi ett strålande exempel på det. För på de här bildstenarna som egentligen bara finns på Gotland så gjorde man precis det. Man gjorde tunna små ristningar och det var förmodligen någon som gjorde det. Ristade upp tunna linjer
som då sen någon annan förmodligen målade efter. Kanske var det flera stycken som hade som ett jobb att vara målare och måla på såna här stenar efter de här linjerna. Och då fyllde man på då med olika färger, och det kunde vara säkert, det som vi har hittat har varit mycket rött, och det har varit svart, och det har varit vitt, och det har varit någon liten gråblå nyans, och möjligen också en gulaktig eller orange färg. Sverige är ju känt för sina många runstenar, men här på Gotland har vi alltså väldigt många sådana här stenar med bilder på. Och folk brukar fråga mig så här: varför gjorde man bilder? Kan man inte skriva? Jo, det kunde vi på Gotland. På Gotland kunde vi, har faktiskt de äldsta fynden av runor här på Gotland. Så att skriva runor, det kunde man absolut. Men ändå valde man bilder, och det måste man ha gjort då av en anledning. Och jag ska försöka förklara vad jag tror. Och när man ser på de här runstenarna så står det ofta tyd du som kan, eller du som är runkunnig. Och det tycker jag verkar som att de riktar sig till en ganska liten grupp av människor som kunde förstå de här runorna. Medan bilderna är sånt som många, många fler kunde förstå. Till exempel så kan man se att det finns scener från andra berättelser och sagor som vi känner igen, som finns nedskrivna. Så att förmodligen så är det här bilder ur legender och berättelser som var väldigt viktiga för dem på den tiden. Många av de sagorna har ju vi inte bevarade till idag, men då var de förmodligen kända i samhället. Och några sådana här bildstenar har man också hittat i grupper som står tillsammans, flera stycken. Och där kan man ju också tänka sig att det var platser där många samlades, kanske vid högtidliga tillfällen, och berättade såna här sagor och historier och legender om förfäder och så. Och på ett sätt kanske man kan kalla det då för att det här var skolor redan under järnåldern som fanns på det här sättet. Nu har jag flyttat mig lite grann till en annan bildsten, och båda de här bildstenarna som vi har visat här nu, som jag har pratat vid, har varit från vikingatiden. Och det är ju ungefär 1000 år gamla bilder då, lite mer än så. De här bildstenarna, de ger ju oss väldigt mycket information, de här målade och ristade bilderna. Och på den här bilden så tror jag förmodligen att vi har den bästa bilden som vi har överhuvudtaget av hur ett vikingaskepp såg ut egentligen. Och här ser man särskilt då det rutiga seglet, och även det här systemet av skot som gör att man kan kontrollera seglet på ett bra sätt, så att man inte kapsejsar när det blåser hårt. Sån här skot, det har vi inte hittat någon annanstans, så det här är unikt från bildstenarna, där man kan se att det faktiskt finns, eller kan se precis hur man gjorde för att hålla kontroll på seglet. Sen kan vi också se på den här stenen andra viktiga saker som många har varit intresserade av, till exempel hur man förvarade sina vapen på båten här längst bak, och man har funderat på hur bemanningen såg ut, och här har vi ju faktiskt bilder på det. Och här kan vi också se en liten teknisk grej, och det var att när man gjorde de här bildstenarna så använde man mallar. Och vi ser här att man har använt två olika mallar för att rita upp de här gubbarna. Vi ser varannan har sån här spetsig mössa, och varannan har en rund mössa. Och när man fotar av dem och lägger dem på varandra så kan man se att det är samma gubbe, så att man har använt liksom samma mall flera gånger. Jag hoppas att jag kunde svara på några av era frågor som har med färg att göra. Det här var ju färger från järnåldern, så det är 1000 år gamla grejer. Tillbaka till er, Salma och Katrin. Hej då! Då har vi provet här, och det var ju väldigt snyggt och färggrant. Och väldigt många lager. Varje sån här fält är ju ett lager. Hur många kan du räkna till, Salma? 1, 2, 3, 4. –35, 36, 37, 38, 38. –Okej, det finns alltså 38 lager med färg. En annan sak jag tänker på när jag ser det här provet, så kan man se att mellan de flesta lagerna
som här mellan det röda och vita till exempel, så är det skarpa kanter. Men här vid det rosa och lila så flyter det ihop lite grann. Det kan vara så att de som flyter ihop är målade vid samma tillfälle, vått i vått alltså, så att färgerna inte har torkat helt utan gått in i varandra. Nu har vi gått upp en förstoring och ska titta lite närmare på samma förstoring i UV-ljus. Och då kan man se att det är några som blir mörka om de där vita, men det är några korn som lyser upp. Och det kallas för att de fluorescerar. Och då misstänker jag att de innehåller zink, alltså zinkvitt. Jättekult ju. Men finns det något experiment med färg som jag skulle kunna göra hemma? Det tror jag säkert att det finns. Jag tycker vi går bort till Fenomenalen och frågar de som jobbar där. Mm. Nu är jag på Fenomenalen med Lisa. Ja. Och vi ska göra ett färgexperiment. Det stämmer. Och då tänkte jag, Salma, att vi börjar med att kolla med dig hur bra det är på färg. Vad har vi för färg här? Brun och svart. Och du är helt säker på att det är en brun och en svart? Ja. Ja. Okej, okay. Men då ska vi testa ifall du har rätt. Jag tänker så här. Vi har kaffefilter. Mm. Känner du igen? Och så har vi klippt två små remsor. Om du tar den. Och så kan du ta den svarta. Du är säker på att den är svart? Ja. Ja. Det verkar som... Och så tar jag en brun. Så gör vi en liten prick här nere. Okay. Eller en fläck kanske vi ska säga. Vi gör på baksidan också så det blir extra snyggt. Sådär. Mm. Och sen har jag tagit fram varsitt glas. Och en gaffel. Den här ska fungera som en hängare. Så den hänger vi här. Oj. Kanske gör så här så inte de krockar. Sådär. Nu kommer det kluriga för nu ska vi hälla vatten i de här. Och vi ska hälla hela vägen upp så att pappret blir lite blött. Mm. Flytta den där lite så får du plats att hälla i. Stopp. Perfekt. Gör vi likadant med den andra. Ska vi flytta den andra kanske? Oj. Ja, så kan det väl gå. Sådär då. Nu blir det lite extra blöt. Vi får väl kolla. Nu ser vi här. Om du kollar nära här på den här färgen som du sa var svart. Mm-hmm. Är den svart? Nej. Nej. Vad är det för färg då? Den är blå, turkos, lite rosa, lite lila. Ja. Och det är så här att alla färger består av flera olika färgblandningar. Och de här färgerna är olika snabba kan man säga. Det här experimentet kallas för kromatografi. Och det som vi gör är att vi separerar färgerna. Separera är också ett tjusigt ord som betyder att vi delar på färgerna. Så i den här svarta så finns alla de här färgerna. Så till exempel... Om man har en liten stökig småsyskon, en lilla syster eller en lilla bror som har ritat på ens grejer. Och man märker att det är ritat med en svart färg och så säger lilla syster, nej det är inte jag. Då kan man kolla, stämmer färgblandningen överens med lilla systers penna och det som är ritat? Eller är det någon helt annan? I den bruna här då? Här har det inte hänt lika mycket. Nej. Jaha, men det är inte riktigt samma färg som du har från början. Eller hur? Nej, den är ljusare, lite mer orange. Lite mer orange och lite gul, lite rosa här nere också. Ja. Så den har jag också delat på sig, men inte alls lika mycket som i den svarta. Men du, de här då. Jag tänkte så här, det här är ett ganska spännande experiment. Men man kan göra det så det blir lite roligare. Och jag gjorde en fjäril. Så här. Tog ett kaffefilter och klippte ist huden. Och sen har jag använt lite färger. Kan du nu gissa vilka färger jag har använt? Jag tror att de mörkare ränderna tror jag är svart. Mm. Den är rätt så lik där. Mm. Men de här kanske är rosa. Kanske rosa. Och lite gul. Ja. Det är lite grönt där.
Men faktiskt, om du håller den där, så använder jag bara våra två pennor, svart och brun. Så den såg ut så här från början. Oj. Så jag gjorde likadant, jag hängde den och så doppade jag ner den här i vatten. Och så fick det stå där en stund. Och så hängde jag på tork. Så den här fjärilen och den här, det är samma. Oj, vad coolt. Så det är lätt att göra hemma. Så visst kan man göra färgexperiment hemma, man behöver inte ett jättestort labb. Nej. Nej. Lycka till! Tack för att ni har varit med oss idag. Nu har vi fått lära oss lite om hur man kan undersöka färg, både från förr i tiden och fram till idag. Nästa gång du ser en sån här graffitivägg kanske du får upp den där bilden av alla färglager i huvudet och tänker på alla de som har varit här och målat genom åren. Tack så jättemycket för att ni har tittat!